Vi är på Beijers byggmaterial i Arlöv där en byggnad har brunnit under natten till fredagen. Det är en byggnad som innehöll såg och hyvel och där man arbetade med virkesmaterial. Jag står här med filialchef Göran Fors. Berätta Göran, vad är det som hänt här i natt? God morgon. Ja, det som har hänt är att vår såg och hyvel har brunnit. Vad det beror på vet vi inte. Vi har verksamheten igång som vanligt, men allt special, unika, kundunika varor kommer vi inte att klara av. Vi kommer att försöka hantera det via någon av våra systerfilialer runt omkring i Lund eller i Malmö. Vi kommer även att sköta ut. Det kommer att vara en utredning, och det som känns positivt är att vi hade en brandinspektion igår. Vi gick igenom hela hur vår larm fungerar och allting, och vi hade blankt papper. Det var ordning och reda på torpet. Känns lite som ödets ironi, men så är det. Du, i övrigt då, hur påverkar det här verksamheten? Vad är det för skador som har uppstått? Det påverkar verksamheten så vidare att vi kan inte göra någonting som är specialkonfektionerat, så kunden får hämta materialet och bearbeta det själv på sitt bygge. Alternativt att vi får ta hjälp av någon av våra systrar att de gör det till kunden. Men verksamheten pågår som vanligt. Tågen här intill fick stanna en kort stund i natt. Något annat som har påverkats här i Arlöv med rökriktning och sånt där? Nej. Kommer vi utanför byggnaden idag så ser vi knappt det. Men röken har lagt sig och Du, nu är det fredag förmiddag. Vad händer nu? Om en liten stund samlar vi all personal och pratar igenom det här. Vissa tycker det är lite jobbigt. Jag har skickat ett par gossar via företagshälsan för att prata. Bland annat de två som jobbar i såg- och hyvleriet, de tar det väl extra hårt. Deras arbetsplats är många år tillbaka och det är fullt förståeligt. Säger alltså filialchef Göran Fors på Beijer byggmaterial i Arlöv där det har brunnit natten till fredagen.